Nu ska vi gå och se om Nordiska tempel. Ett föredrag. Faktiskt på ett väldigt tempelaktigt plats. Som har visst ockuperats av dödskulten. Av mångkultur och ras blandning. Är det här han hämtar biljetterna till föredraget? Ja, precis. Hur var namnet? Retoma. Förlåt? Vitta Retoma. Det var det värsta. Då ska vi leka lite mer intensivt. Ja. Det är alltså... Tack snälla. Och vart går man? Ja, genom restaurangen. Och sen vänster. Okej, tack. På läderträd med alla bär. Wow. Jag bara prata om det där trädet med fläderbär där. Ni kunde koka flädersylt. Och vi kunde, nu? Ja, det är fullt med bär, det där trädet där. Ja, jag tror inte vi kunde koka flädersaft nu. Men... Nej, inte saft, men flädersylt. Ja, jag och kan säga syra. Att det finns. Ja. Idag har vi massa event och sånt som vi måste fixa. Vad sa du? Idag har vi massa beställningar. Nej, inte så. Men jag menar, säg till största kocken, för det är fantastiskt värdefullt. Ja, tack så mycket. Det säger jag det.
Vet du vad det där fördraget om nordiska tempel ska vara? Jo, det ska vara i hörsalen. Om du går igenom restaurangen och sen till vänster. Restaurangen åt i vänster? Mm. Okej, och toaletten är där va? Mm. Tack. Har ni någonting i bärnsten också? Nej, det har vi inte. Mm.
Smedens råvarubråd. Smedeskonsten. Rika och fattiga. Alltså det kommer bli, jag kommer vara här under liksom allting. Jag kommer stå under, jag kommer fungera rollen så jävla så här följ med rummet. Det kommer bara vara, vi går ju på att ta sig hit liksom. Mm, har brannat är stängt. Ja men nej, inte stängt men det är bara en väg. Man kan ju ta sig eller med rollen så är det här. Indeed. Det första guldet. First gold. There it is. Hövdingen i Håga, the Håga chieftain. Early hordes. Oh, this is the silver galore. Okay. God, those are beautiful. I see them. So dark it is.
church stuff. Criminal church stuff. Borrowed plumage, so to speak. There in the middle you can get only through this This is the treasure of gold. Sacrifices. Those brooches are not really sacrifices. Maybe those coins could be. Okay, that is, I guess, Regantana. That is those are crowns you could put on the head. Chieftains forged bonds of loyalty. I have to go. Gifts.
Lord of the Rings. Yeah. Means of payment. Yeah, chains as means of payment. Yeah. That's right.